skål, säger jag då, för jag tog precis en klunk i vatten. I tonåren så var hon ganska strulig, men med yogan så förändrades hennes liv. Rakel Brotén, mer känd som Yoga Girl, är här. Välkommen. Tack. Det är helt, alltså det är jätteroligt att du är här, och för att det är ju, man blir så imponerad att du har så här 1,6 miljoner följare på Instagram. Jag vet inte riktigt hur det gick till, nej. Ja, men vi ska då börja med, för du är ju yoga girl för de flesta. Mm. Men när kom yogan in i ditt liv? Jag var ganska ung, jag var ganska strulig som tonåring och fann yogan som ett botemedel nästan mot att jag kände mig ganska stressad och inte så lycklig i vardagen. Så jag var väl 18-19 och så. Men om man är strulig så här, är man liksom ute och röjer eller blir okoncentrerad i skolan? Eller bara både och, tror jag. Ja, jag var nog ganska vanlig, alla har någon som tonårsår liksom, men jag var inne på en ganska negativ väg. Mm. Och det var mycket, mycket alkohol och cigaretter och inte gå i skolan och jag var inte så lycklig helt enkelt. Men då blir man så här, när man lever det livet som tonåring och så tänker man sig när jag ska börja med yoga. Hur möter man yogan då? Jag gjorde inte riktigt det frivilligt, kan jag säga direkt. Det var min mamma faktiskt som skickade iväg mig på ett meditationscenter. Nu måste du göra någonting nytt. Du måste pröva på någonting nytt, för det här funkar inte längre. Och någonting inom mig ville nog ha ett bättre liv, eftersom jag faktiskt åkte. Jag kunde vägrat, liksom, men jag I did it. Men vad var den första upplevelsen då, när du kom dit? Eftersom det var en ganska stor kontrast till det livet du levde. Det var en verklighetschock. Alltså, herregud, det första centret jag åkte till var jag 17, 18, någonting sånt. Jag har nog aldrig varit tyst i hela mitt liv, tror jag. Och det var en sån tystnadsvecka när du är mycket meditation och samtal och terapi och så är du tyst däremellan. Och det hade jag aldrig upplevt i hela mitt liv, så det var en helt ny verklighet. Mm. Och sen när du kom hem, vad hände då? Jag började ändra sakta men säkert på små saker i livet. Så började nästan av mig själv äta lite bättre utan att tänka så mycket på det. Jag slutade röka, slutade umgås i lite mer negativa cirklar och började fokusera lite mer på skolan och sista spurten som jag hade innan gymnasiet. Och sen slutade det faktiskt med att jag lämnade Sverige. Behövde upptäcka något helt nytt. Och då mötte du också yogan i ett annat land? Precis, jag åkte till Costa Rica som är verkligen ett centrum för yogan nu i världen. Mm. Och fick lära mig en helt ny livsstil, allting. Och men vad är det yogan som för det är många som pratar om yogan just i sådana situationer, att det hjälper att bryta dåliga mönster. Vad är det i yogan som du tycker gav dig just då den brytpunkten och som gör att du håller dig kvar vid? Jag tror att just att få arbeta med kroppen, det är ett sånt tillgängligt redskap faktiskt. Mm. Yoga tycker jag är lite enklare för människor att komma till än meditation. Meditation kan vara så abstrakt och stort och nästan läskigt. Och yogan, alla kan komma till en yogamatta och jobba med den kroppen som du har. Och så lär vi oss använda våra andetag och andningen för att finna lugn och ro i stunden. Och sen kunna använda det vi lär oss när livet blir tufft också, utanför mattan. Det är jätteviktigt. Men just det, med yogan tycker jag nästan är svårt. Alltså, det fysiska är ju väldigt skönt, men det här att stanna i, inte tänka tankar som far iväg. Med tanke på hur struligt det var tidigare och hur rörigt det kan vara. Var det svårt för dig att, för du säger att det var mycket för kroppen, men också för själva landa i andningen och i det där. Var det svårt? Det är en utmaning, absolut. Mm. Jag tror de flesta finner nog yogan mer än den fysiska skälen. Många som hör av sig till mig nu vill lära sig stå på händer och de vill göra coola grejer. Det spelar ingen riktig roll varför du kommer till yogan, bara du hittar dit. Så yogar du tillräckligt länge så kommer du lära dig mer om andningen. Du kommer lära dig mer om mönster och sånt som vi har i vardagen som kanske inte riktigt passar hjärtat där vi är. Men du nämnde lite grann också om att det hjälper en att ta sig ur jobbiga situationer och sådär. Och jag vet att som på sociala medier till exempel att du är så stor på Instagram. Där delar du med dig väldigt mycket av dina tankar oavsett om det är positivt eller om det har varit jobbiga perioder. Vad betyder det för dig att få dela med dig av det? Det har varit en jätteviktig del verkligen av hela livet. Så jag började dela med mig av nästan bara positiva saker för jag vill inspirera mest. Men insåg ganska fort att det är väldigt tröttsamt att vara en perfekt person hela tiden. Och ingen lever ett sånt liv. Men tittar du på någons Instagram-konto så är livet alltid helt fantastiskt. Men det är väldigt få som delar med sig av det tråkiga eller osäkerheter eller när saker verkligen går dåligt. Så jag började göra det bara för att få in en mer mänsklig ton i det hela. Och det var då jag började få ett sånt extremt verkligen respons. Jättemånga som, det är skönt att se, men gud, jag är inte ensam, jag känner så här. Utan alla har dåliga dagar, alla är osäkra, alla går igenom tuffa saker ibland. Så jag tycker det är inspirerande att vara på riktigt. Är det det som du också tror gör att du har blivit så populär på Instagram som du har? Helt övertygad. Helt övertygad. Gud, ja. Alltså, det finns mycket yoga-tjejer i världen liksom så, men jag tror just att jag är inte rädd för att vara intim och öppen längre. Det är ganska naturligt för mig nu och det är väldigt skönt. Var det jobbigt i början att dela med sig av den
och vara så pass öppen? Eller tyckte du att det var ganska skönt? Skriva för mig är en del av läkningsprocessen. Så när jag går igenom tuffa saker och får skriva av mig. Så i vanliga fall, jag har alltid skrivit men jag liksom raderat det sen. Eller bara hållit det för mig själv. Men jag insåg att om jag delar med det med hela världen. Då är det ju det är tusentals människor som går igenom samma sak. Som har sin egen visdom som de har fått. Så att skapa ett sånt samtal om tuffa grejer tycker jag är jätteviktigt. Och det är kul att använda sociala medier just för det. Ja, och jag gillar också sociala medier. Men jag tycker också viktigt, till exempel jag var iväg nu på 2 veckor på semester med mina barn. Och då skrev jag innan att nu kommer jag stänga av i 2 veckor för jag vill vara med mina barn. Hur får du ihop yogan och det lugnet och den fokuseringen här och nu till att man är på sociala medier? För många kan ju uppleva det som en stress. Absolut. Det är ganska skönt för mig nu att vara i Sverige. Jag bor på västsidan av världen där på Aruba. Mm. Så nu är det ingen på den sidan av världen som vaknar förrän ganska sen eftermiddag här. Så i Sverige har jag helt social media fria morgnar och dagar här. Mm. Men det är svårt att stänga av helt. Gud, om jag inte gör någonting på en hel dag då får jag mejl. Folk som undrar, är du okej? Okay? Har det hänt något? Så nu har du nästan skapat det. Men det gör dig inte stressad? Nej, utan väljer jag att inte vara med en dag online så är det helt okej. Okay. Gud. Mm. Men du lever på Aruba, så sa du precis. Nämnde det. Vilket jag var ute och faktiskt tittade på bilder därifrån, vilket var helt magiskt. Men hur kommer det sig att du hamnade just där? Min man är född och uppvuxen där, faktiskt. Så, för han ville bo en hellre i Sverige. Han har aldrig upplevt Sverige så här, oktober till mars, de här tuffa månaderna. Ja, där är han. Så han har mest levt i, sett Sverige på sommaren och fina, liksom, ja, fina sommardagar. Så jag försöker förklara, det är inte alltid så här soligt som den här veckan till exempel. Nej, precis. Verkligen inte. Men det gifte er här också, ser vi. Ja, precis. Förra året. Ja. Men jag tänkte på just innan, för du skrev en sak just när vi kommer tillbaka till sociala medier. Just innan, hon som skulle vara med på bröllopet, en väninna till dig, gick ju bort. Och precis. Det valde du att skriva eller öppet om. När man tar ett sånt beslut ändå, blottar sig i det, vad fick du för respons på ett sånt inlägg? Det var väldigt olika. Det första som hände var att det var ungefär 100 000 människor som sa tack och hej. Och avföljde mig och ville inte alls ta del av det överhuvudtaget. Vilket jag insett nu på senare månader var jättebra. Det var ungefär som att ta alla mina följare genom en tvättmaskin och de som inte var genuint intresserade av vad jag erbjuder världen, de försvann. Så det var nog mycket killar som bara ville se någon tjej på någon strand som inte ville hänga med på en sån djup resa i sorg. Liksom. Sen fick jag massor av nya människor som verkligen ville följa med och ville höra historien och ville uttrycka sitt stöd och kärlek. Så det var en enorm respons. För det som jag också tycker är härligt med ditt Instagram är just den här blandningen med de här fantastiska bilderna. Jag tänker verkligen igenom. Hur mycket tid lägger du på det? Att det verkligen blir fantastiska bilder? För bilder kan se lite olika på Instagram. Det är klart de kan. Ja. Jag fokuserar faktiskt mer på det jag skriver än bilderna. Bilderna är viktiga såklart. Sen bor jag på en sån fin plats. Vi har strand och blått hav. Det är kanske inte så svårt att få några bilder. Men jag vet också att du håller på med stand-up paddeln. Precis. Jag tror vi har lite livespeaksbilder eller såna bilder från det rörnet där. Där ser vi. Jag har testat att stå på sådana. Det kan ju vara rätt svårt ändå. Men du gör yoga alltså på... Gud. Ja, det gör jag. Alltså, det här var nu 5 års tid ungefär. Mm. Det var någonting som jag bara prövade på. Min kille brukar surfa och så brukar jag yoga på stranden. Så tog han ut våra hundar på brädan en dag och surfade med dem. Och så stod jag i hunden på stranden. Tänkte, men gud, kan inte jag göra hunden om han är där med hundarna? Och det funkar bara på en riktigt stor bräda. Så stand-up paddleboards är jättebra. Och det är så kul. Ja, jag vet att för Mia då, vår underbara Mia här bakom. Hon har faktiskt testat stand-up paddle här häromdagen, va? Mm. Åh nej, ska ni visa de här bilderna efter Rakel. Tack för den. Yoga, innan jag yogar på en bräda. Det tar nu lite tid innan jag kommer ge mig. Lite kallare här och ramla i också. Exakt, vi ska få se det här hela reportaget sen. På torsdag är det va? Ja, det kan torsdag. Det nog vara. Men just du gör alltså yogaklasser på stranden. Då har vi ankare och så vi flyttar inte omkring helt planlöst. Men vi sitter fast på ett rep allihopa. Är det många som badar? Alla ramlar i. Ja, om du inte ramlar i så får jag klassen att ramla i. För det är en del av att kunna släppa taget och njuta av stunden och inte vara rädd för att ramla. Vad är den största, förutom att man såklart balansen, men som ger ytterligare en dimension skulle du säga att när man gör yoga på stand-up? Att du måste vara närvarande. Det är verkligen mer än en vanlig klass. Så att om du börjar tänka på vad du ska laga till middag eller något problem du har på jobbet, då ramlar du i direkt. Så du verkligen blir tvingad att vara här och nu. Så det är en väldigt intensiv, vacker upplevelse. Mm. Men och nu när man tänker på framtiden, vad drömmer du om? Jag drömmer om att
använda social media på ett lite bredare sätt för att göra bättre saker för världen. Jag tycker det är så mycket positivt och negativt med social media just nu. Och jag tror att med ett sånt här inflytande som så många har kan man faktiskt göra skillnad på ett bra sätt. Och vad är ett bra sätt för dig att göra på sociala medier? Jag har precis startat en ny välgörenhetsorganisation som heter 109, som har 7 globala hjärtefrågor. Så kommer vi istället för att göra yoga retreats där man åker och kanske dricker en pina colada och yoga varje dag, så åker vi och yoga men också arbetar i katastrofdrabbade områden. Mm. Och använder social media för att öka medvetenheten. Det finns alla anledningar att fortsätta följa det, kan jag säga. Ja. Alltså, om de som inte gör det ska göra det. Tack snälla. Stanna jättegärna kvar.